sugen på att komma åt bollen i det där läget. Isaac Shears. Ska vi få in bollen för första gången i straffområdet nu när Ljungskile tar sig fram på det här sättet. Och det där inspelet resulterar i en cykelspark. Bollen ut på högerkanten igen. Var farligast senast den var här. Fin boll framåt i djupet och han tar sig förbi ganska enkelt med passningen snett inåt bakåt. Blir lite för svag. Ja, fin hörna det här faktiskt. Resulterar det vad då är frågan. Andra bollen in i straffområdet igen. Ett avslut härifrån. Kanske ja, en touch kan ställa till det. Så blir det. Fast han hinner faktiskt dit och får applåder från publiken. Men hinner inte riktigt dit. Det var ut till höger och så fyller han på in i straffområdet. Vill ha tillbaka den. Kamara på egen hand! Här kommer han igen. Vilken fin första touch av Kamara som söker bort det! Ja, han har redan ett gult kort och det blir det nästa för Alexander Karlsson. Som alltså åker ut här. Har Shorabi mot sig som så många gånger för. Kamara in i straffområdet, petar den vidare. Så går man i backen och så är det straff. Mardrömsminuter här för Vänersborg. Det finns läge alltså för Ljungskile att ta ledningen direkt efter ett rött kort. En straff som resulterar i 1-0 och hemmalaget har en ledning. Återigen mot bortre, där finns det faktiskt läge för Al-Habobi som nickar en roll. Fayad kan spela på Sterner, kanske Fayad på egen hand. Mot bortre,